En omfattande brottsutredning pågår i Chile då man misstänker att tusentals barn blivit adopterade illegalt. I Sverige och Växjö finns föreningen chileadoption.se som nyligen skickade unika vittnesmål från Sverige till Chile. Llegó como a la hora después el médico y me dijo, ¿no supiste? Tu hijo murió. Pero yo sé que mi hijo no ha muerto porque lloró, yo lo sentí llorar. Ella nació viva porque me la pusieron en mi guatita y de un momento a otro el médico me dice que ella estaba muerta, no me entregaron certificado de defunción ni el cuerpo ni nada. Y en eso estoy buscando saber de ella. En politisk kommission har tillsatts i Chile för att granska statens roll i adoptionerna under 70-, 80- och 90-talet. Kommissionen samlar mödrarnas berättelser i Chile och vänder sig nu till Chile-adopterade i Sverige. Maria Nilsson från Uppvidinge hittade sin biologiska mamma förra året som gav en helt annan version än den som står på Marias adoptionshandlingar. Där står ju en redogörelse för min mammas situation och att hon frivilligt skulle ha lämnat mig för adoption. Medan hon beskriver att jag lämnade dig inte för adoption, jag lämnade dig för några dagars barnomsorg. Och när jag kommer en dag så fanns inga barn kvar. Personalen var borta, barnen var borta där jag hade lämnat dig. I Chile pågår en omfattande brottsutredning om misstänkta illegala adoptioner under 70-, 80- och början på 90-talet. Till Sverige adopterades drygt 2000 barn och ungefär 630 av dem ingår i utredningen. Maria Nilsson är aktiv inom föreningen chileadoption.se som hjälper adopterade att leta efter sina biologiska föräldrar. Föreningen blev nyligen ombedd av den politiska kommissionen i Chile att skicka vittnesmål från Sverige. Jag blev stulen och bortförd från ett barnhem i Temuco 1984. Hon har aldrig gått med på att adoptera bort oss. Nu vill jag veta sanningen. 1977, den 14 augusti, så blev jag stulen, bortförd och sen dödförklarad. I Chile kallas de för tystnadens barn. Barn som man misstänker blivit adopterade illegalt av ett organiserat nätverk av bland annat läkare, socialsekreterare och präster. Allt fler Chile-adopterade bryter med tystnaden och vill att Sverige tillsätter en egen utredning. En väldigt viktig utredning som vi försöker bistå, och det är i Chile som den här utredningen måste göras. Men skulle inte en egen utredning i Sverige underlätta brottsutredningen i Chile? Svårt att se att vi skulle göra ett bättre arbete, utan vi menar ju att det är väldigt viktigt att där man har alla anledningar att tro att brott har begåtts, att det är där man gör en omfattande utredning. Chileadoption.se samarbetar med en lokal organisation i Chile som underlättar letandet i framförallt landets södra och fattiga regioner. Områden många adopterade kommer ifrån. Vi har goda kontakter i Chile för att stötta för röttersökning. Där finns familjer som fortfarande letar. Idag invigdes länsstrafiken.